over til en ny video. Och där är det slutet. Det här är slutet av GTA 5. Vi har inte ens haft många avsnitt av det här. Men det här är ändå slutet. För ja. Det är slutet för mig eftersom jag har kört GTA 5 skitlänge. Oh shit! Banana, vänta. Han är bra på att köra. Oh yeah. Så. Nu måste jag spela in en video och det typ det där alltid. Vi ringer en taxi. Ja, vi ringer det. Men det här är i alla fall slutet. Vinewood Hills. Nej, men det här är i alla fall slutet, så det som hänger i hela min lilla, vad heter det, vad ska jag kalla det, lilla äventyr. Tack för ditt stöd, om man kan säga så. Ja, men tack för att ni har följt med hela äventyret och kollat på. Så det är ett stort tack till er som har hängt med. Allt. Är det polisen där eller? Take this. Devin, by score. Oj. Okej. Så då säger jag så här. Antingen dödar vi Trevor eller Michael. Jag vill inte döda någon av dem. Så vi tycker på C. Då ringer vi Lester. Franklin. Lester, dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. Man, actually, fuck. Man, we all got a problem you can help us with. Calm down, all right? Come to my house. All right, I'm coming. Oh, shit.
Nein, Mobil. Adorabile, ne fa un storchio. Ma non sai che vi take to slip that off, get off him. Okej, Leicester bor väldigt långt ifrån Franklin alltså. Cheat. Lo subiono. Alright, I'm gonna get in touch with Mike and Trevor. Go to the foundry, get yourself set up.
man. Lamar. Man, things are kind of fucked up right now, dog. Well, I mean, I saw. Kevin, we need him. Yo, get in the core. Found. Can you stay out here and let us know when a bad dude is coming? I got it. They brought Lamar. What the fuck to whoop? Oh shit. Hey, yo, Trevor. Yeah, Trevor. Oh shit, fucking lava. Now eat the first damage we ever found. Told her.
No, ah, non ho discolto in ordine. Old and high heaven. Punk ass shit. Come here, boy. Fuck, see the love on him. Suck ass. Oh, Merriweather. Answer, bro. Answer, bro. Die for fun. Oh, shit. Yes. Oh, shit. Shit, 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 shit. Here, do ya. Here, do ya. Jag ville att det här skulle vara lika, och då stod jag. Jävla skit. Oh yeah, minigun! Det är dåligt. Nu drar vi till Amar av någon anledning. Oh shit! Come here, boy. What's the problem, T? T, there's some serious shit going on down here where I'm at. Okay, we can then trip if I need problem for up. Maybe I'll find you.
stuff for fun. Punk is shit. Intro we really go for fun. Come here, boy! You tried to make me angry. You make me angry now. Tried to kill me, Frockus. Oh shit! Came back, Tony. Come here, Lamar. Come here, boy. Let's fight with me. Så oh my god, jag blir så arg. Jag kan aldrig göra något rätt för en gångs skull. Alltså, ingen kommer gilla det också. Va? Va?
Men varför stod han där? Alltså jag kommer få bromsar, alltså ni kommer inte att gilla det här. Fan vad jag hatar det här. Så måste jag om det här hela tiden, men varför det? Så alltid när jag gör något blir aldrig rätt. Speciellt när jag filmar in. Jag orkar inte vara Frank. Det var han som förstörde typ allting nu. Favoritvapen. Äntligen är man klar. Får jag om uppdraget igen säkert. Boy Lima. They were gonna have to take care of our old pals, Devin Weston and Steve Hayes. Fuck, what a mess, man. Well, let's get it cleaned up. How about you get Weston on the line? Hey, it's me, dog. No, but look, I got you on speakerphone. Yeah, I'm here. Wade Chang. Stretch. Herb Jones. Dang. Oh yeah. Let's go to the drum now. Go. Nu kör vi. Hur gör vi det här, boys? Du måste ju skämta. Jag kan nog hinna dra sig fort så snabbt.
Thor, Voran, Heavy Sniper. Oh, scherzia. Voice Stretch. Dreia. Boom. Shit. Sorry, Fulstead. Oh, yeah. Nu drar vi till Mr. Chang, som man ser. Just det, Steve Haynes, den lilla skitvingen alltså, jag hatar han, det är 100%. Bring down Haynes. Det vill jag göra för länge sedan. Vänta. Okej, jag orkar inte kolla på hans program eller vad det är. Så, backa lite. Okej, ska vi se här. Jag tror det är han. Är det han? Eller? Så shit. Där är han. Alltså. Oh yeah. Oh, där var han då. Oh shit. Dra till bilen. Lose the cops. Det är nog inte min starkaste sida, men ja. Alltså du. Ibland hatar man GTA 5. Men alltså du, vem går ner till stranden sådär? Som en polis. Ja, nu blir jag fett lack. Ja, men... Alltså du, om han åker ner då är han fan sjuk.
Hoover. Hey, Lester! I dealt with Hayes. I did, bro. Got a location on Devin Weston yet? Oh, let's go with the Devin Weston. Okej, nu är det väldigt tyst. Men alltså, jag kommer aldrig på vad jag ska säga i mina videor. Det är typ därför jag är typ alltid tyst. Det är det. Det är ju det, va? Devin has surrounded himself with Meriwether squads. Kidnap Devin? Inte den så här. Nej, här är det inte. Oh shit. Okej, de hör oss. Oh shit. Vi drar upp den här och så kör vi så här och så drar vi upp den här och så kör vi så här. Skottsäkra glas och så. Kan man köpa det här huset i online? Damn, like a fegis gömmer sig en box. Åh, oh, herregud. Jag trodde han var tuff. Jag kan inte ens fatta att det här är slutet. Så, ja. Alltså jag är dålig på att köra. Men, alltså, ja.
Well, Joe, I'm gonna get it off him. Now he slept. Oh my god. Mama! Sink! You did. Put it on phone. Ma! Phillips in the street. Mama, sink! Mama! Can I sink you, dit? Sink you, dit! Oh my god, hon lyssnar jag aldrig på mig. Vad säger du? Test! Så det vi kan bara skifta. Money is his shit. Oh my god. Our best dancing. It's Trevor from Mexico, isn't it? First day I'm Mexico. Amigo. Hey, what's up? So you got him? Ooh, safe and sound. Oh, yeah. You know, Devin, the way I see it, I know intelligent businessman, you. But the way I see it, there's two
private company to do your dirty work. And then you underpaid that company because you thought you were big enough and bad enough that you didn't have to play by the rules. Oh, number two, offshoring your profits. Told you. You wouldn't want to be sent offshore just to save money, would you, T? Oh. Your opinion's on the matter, Devin. Keep your problems the fuck out of America, huh? In this instance, when he puts it like that, it makes sense. Of course it does. Hey, Devin. Goodbye, my old friend. Thanks for all the advice. Tack för bilarna också. Finish Devin. Oh shit. Nej, han klarar sig. Okej, det var inget, det var inget. Vänner. Oh my god. Lot to answer for. I know, I still hate myself. But hey, at least I know the words for it now. Yeah, but I hate you and I know the words for it. Does that mean I don't have to go to therapy? Look, you know what will terrify me of that middle age. I'm good. You're right to be afraid, Franklin. Yeah. Be very afraid, Franklin. Oh. Mr. Seraph. Rockstar North, Press and Game. Leslie Benzie. Oh God. Adam Fowler. Don Hauser. Yeah. Andrew Simple, Michael Caine, Adam, Klaus, Phil, Matthew, Rick, Jim, Greg, Lam, Lorraine, Joe, William, Ben, Benjamin, Kenneth, Matthew, Robert, Rose, Craig, Steven, Adam, Ben, Craig, Kev, Tegas, Michael, Tor, Mark, Joel, Joseph, Harry, Don, Simon, Colin, Luke, Andrew, Ricky, Rowan, I have about to say numbers. Scott Wilson. Oh, Mr. Sarah. Åh, vilket samarbete de hade. Så här många gjorde hela mappen. Det var jättemånga som gjorde samarbete i GTA 5 alltså. David. Adam. Matthew. Map. GTA slutet va? Vad ska man säga? Det var ett kul avsnitt. Kult äventyr. Jag hängde med tre vänner som evigt varade. Som skulle typ döda varandra. Gjorde råner. Ja, träffade en ny vän. Den förra dog. Träffade många. Dödade deras fiende. Fick många fiende. Men håll det ihop.
för alltid och evigt. Vi ses i nästa video.